För er som inte hörde det här igår så heter jag alltså Johan Sundqvist. Och jag är projektledare för resfria digitala möten i offentlig sektor. Och det låter ju väldigt brett. Ni är ju också offentlig sektor. Men det är ju då kommunala bolag, kommuner och regioner, landsting som vi pratar om. Jag tänkte jag ska dra en liten dragning om vad det här projektet är och hur det förhåller sig till REM och vad ni kan tänkas liksom behöva tänka kring det här. Men först så tror jag att Tess ska få introducera vad energikontoren i Sverige är, därför att det var väldigt mycket frågor på det igår, insåg vi. Så att jag lämnar över till dig. Tack. Ja, Tess brukar jag köra med, transporttess. Therese Elvander. Jag är baserad på Energikontor Norra Småland som tillhör Jönköpings län. Jag är projektägare för det här projektet Johan kommer prata mer om. Och Johan sitter på Energikontoret Västernorrland. Och när vi började mingla runt igår så var förvirringen stor. Vad är de där energikontoren för någonting? Så det kommer en crash course här. Energikontoren Sverige är en samverkansförening från 15 regionala energikontoren som finns i Sverige. Den nationella parten för regionalt energi- och klimatarbete. Vi är oberoende, så gott det går. Vi jobbar med energieffektivisering av förnybar energi och Redi kommer in med energieffektivisering i transportsektorn. Det är det alibit jag har för att stå här idag. För jag koordinerar de här 15 energikontoren när det gäller fossilfria transporter. Det jobbar jag nationellt på 20%. Det är ett projekt som har framkommit genom den här samverkan samtidigt som REM tittade på hur kan man få ut det här vidare i landet. För bland annat så samordnar vi energikontor, landets energi och eller de energi- och klimatrådgivare som finns kopplade till varje kommun. Jag vet inte om någon av er som har varit i kontakt med dem. De kan hjälpa till med solpanelsinfo och lite annat. Oberoende rådgivning där. Vi finns inte i något regleringsbrev. Vi har inga regleringsbrev. Ska vi se juridiskt så finns det en förordning och det är just förordningen om energi- och klimatrådgivning. Det enda stället vi står inskrivna i någon legal text. Och vi har alltid en offentlig juridisk fodvärd. Och det är lite från olika regionala förutsättningar. Och Johan på Energikontoret Västernorrland är kommunförbund. Jag till region Jönköpings län, landstingsform. Och det finns också publika aktiebolag. Men det är ju högst nominellt ofta. Alltså det är ju mer så här att man ska ha ett kontor. Ja. Egentligen. Det är ju väldigt fristående. Ja. Vi är ju projektbaserade, projektfinansierade och vana att jobba med olika typer av partner. Så du behöver ju vara fristående, precis som Johan sa. Min chef fick rita upp det här, den stora organisationen vi tillhör. Men vi är en liten en glad vårta på den där stora bollen, en liten ärta där som vi suger ut det götta och sen ska vi ändå vara oberoende. Vi jobbar i symbios helt enkelt. Vi är en del av EUs energipolitik. Vi brukar säga att vi är de som öppnar kylskåpet, mäter temperaturen, vi kollar däcktrycken och vi får se till att få en omställning där det inte finns idag. Och medlemmar i den europeiska energikontorsföreningen Federen. Så vi har sagt när vi pratar med REM-gruppen, first we take Berlin, then we go for Manhattan. Och vi får ju saker hända i samverkan, samverkan, samverkan. Det syns inte så bra textmässigt, men det är det vi gör. Vi syns inte så mycket, vi gör mest. Och med att vi aldrig kan äga frågor så måste vi alltid hitta kompisar som kan göra det. Så kan vi få till att driva som projektledare, processledare och facilitatorer. Och en visuell variant. Det är de 15 regionala energikontoren i Sverige och cirka 450 ute i Europa. Så det är så vi ska ta Berlin och de andra europeiska nätverken sen med resfria möten. Det var en crash course i energikontor. Är ni något, har ni blivit klokare? Är det någon fråga? Jag ska säga inom de områden vi är starka så är det hållbart byggande och renovering, fossilfria transporter och små och medelstora företags energieffektiviseringsarbete. Men vi jobbar ju utifrån omvärldens behov och är snabbfotade, bra på att dra in projektpengar och få saker att hända. Peter. Träffar ni några av era energikontor, de här 450 energikontoren, digitalt resfritt? Finns
nästan några goda exempel på där jag faktiskt har kommunicerat. Där jag har varit med på sådana här brokerage event där man försöker hitta projektpartners, så har det varit ett bra exempel på hur svårt det kan vara. Men alltså det är på den absolut omvända nivån. Mm. Alltså nu har vi till exempel uppe i Västernorrland så har vi två projekt som är med på EU. Stora satsningar liksom. Då har de två möten på Irland oberoende av varandra i de loppet av 10 dagar. Som är obligatoriskt närvaro på för att få fortsatt projektstöd. Så det är, liksom, det är snarare det omvända, att man måste åka till olika ställen i Europa för att kunna fantastiska förutsättningar och utrymme för förbättringar. Alltså. Exakt! Precis, och där vi ska, de här förbättringarna vi har börjat med. Men det kan säga att det är ganska svårt att samordna projektkontor som jobbar utifrån olika regionala förutsättningar. Det är det vi i Energikontoren Sverige gör och kommer göra några år framöver för att stärka upp och hitta synergieffekter. För precis som ni pratar om runt om i myndighetsvärlden, vem är bra på vad, vad kan man utbyta för kunskaper, så är vi samma sak. Och vi är ruggigt bra på att jobba i nätverk. Vi brukar säga det här. Själv kan man så här mycket, tillsammans kan vi mycket mer. Och nu du sa att det inte fanns en regleringsdel. Just det här uppdraget tillsammans med oss, är det att vi ska följa metoden, det finns ju ett regleringsdel till Energimyndigheten som ni har vunnit. Precis, REM-uppdraget finns där. Och nu kommer Johan prata mer om det, så jag lämnar över. Ja, och det är ju så då att jag tror att när Tess sa det här så menade hon ju då att energikontoren som verksamhet har inga särskilda regleringsbrev. Däremot så kan det ju vara så att i specifika projekt så styrs man av EU-förordningar eller regleringsbrev. Så. Som exemplet REDI, eller som det ska uttalas på REDI, småländska, så är det ju REDI. Och själv är jag ju då från den delen av Sverige där man pratar så här, så jag kan ju dra det på redig småländska, men det blir bara jobbigt att lyssna på, så det skiter vi i det. Eller vad säger du, Sara? Bria Jönköpingska, ska vi ta det på det? Redig. Nej, men vad är då redig? Jo, det handlar om att öka resfria digitala mötesformer. Använda den beprövade REM-metodiken och de upparbetade erfarenheterna och nätverken och materialen som redan har arbetats fram under liksom, ja, 7 år och mer i REM-projektet. Och det handlar om att rikta sig mot kommuner, kommunala bolag och landsting och regioner. Och då kan man ju säga så här. Ja, vad innebär det? Jag tänker lite att vi är någon slags lilla syster, lilla syskonprojekt till REM. Men när man börjar titta på siffrorna, det här gula här nere, det är så många statliga myndigheter det finns i Sverige. Och det är ungefär hur många anställda de har. Här uppe är hur många kommunala bolag, anställda, kommuner, anställda, regioner, anställda. Så att potentiella deltagare i vårt lilla småsyskonprojekt är alltså 2100. Vi täcker 1,1 miljoner medarbetare. Det är lite, it's a mouthful som man säger. Och det är ju några saker som är liksom kvalitativt annorlunda också i kommunal verksamhet mot statlig verksamhet. Och några siffror kan vi titta på. Det är till exempel bland medarbetare. Antagligen har det ingenting att göra. Men det kan vara intressant ändå. Vi här på kommunal- och landstingsnivå så tittar vi på ungefär 4/5 kvinnor och 1/5 män. I statliga myndigheter så är det 50-50. Och den här siffran, min spekulation, kommer att vara väldigt relevant. Jag ber om ursäkt för min handstil. Men inom kommunal och landstingsverksamhet så ligger vi på ungefär 50% av de anställda med eftergymnasial utbildning. Den siffran ligger hyfsat konstant. Inom statliga myndigheter så är det 76% som är högskoleutbildade, och den siffran ökar hela tiden. Och vad det har för någon liksom utfall på ett sånt här projekt och vad det har för någon påverkan på digitalisering av mötesformer och samverkan, det får framtiden utvisa. Men det är
faktorer som vi måste ha med oss när vi går in i det här, att både kvantitativt och kvalitativt så är det liksom skillnader som vi måste ta hänsyn till. Men en sak är ju densamma, och det är ju liksom att slutmålet är ju att vi levererar service och tjänster för medborgare på olika sätt. I vissa fall så är ju verksamheterna ganska långt från den faktiska tjänsten. Och i vissa fall, om man står på ett arbetsförmedlingskontor, så är man väldigt nära den faktiska tjänsten. Liksom. Men det är ju där vi handlar. Vi levererar service, vi bygger ett samhälle tillsammans. Och där någonstans tror jag att utgångspunkten måste vara för er när ni tänker på Redi. För att, jag menar, om man ska måla upp en vision. Om visionen då är att vi ska bli bäst i världen på digitala möten i offentlig sektor. Så kommer jag inte exakt ihåg hur det var. Och vi, exakt så. Ja, och vi ska inte mäta det, för att då kanske vi redan är där och då förlorar man hela sin vision. Men om det är en vision för REM, så tänker jag att en vision för hela samhället på något sätt när det kommer till det här är att man som medborgare ska kunna röra sig liksom sömlöst, seamless, mellan olika digitala interaktioner med myndigheter på olika nivåer. Alltså om jag interagerar med Skatteverket, eller om jag interagerar med min socialförvaltning, eller om jag interagerar med, du vet, vårdcentralen eller så. Det ska inte kräva att jag som medborgare har tillgång till 16 olika plattformar med 4 olika inlogg och kommer ihåg på olika sätt. Och det är visst, och det kommer säkert Anna Eriksson komma att prata mycket om sen, att det kan ju handla om digitala brevlådor för liksom kommunikation. Men jag tror också att man som medborgare, som brukare på något sätt ska ha, vi måste ha de ingångarna också. Vi måste tänka oss som någon slags cellmembran. Federering är ett sätt att se det, brandvägg är ett annat. Jag tänker mer organiskt. Jag tänker att det är liksom ett cellmembran där vi måste bli duktiga på att se att det här är en medborgare. De släpper vi in i vårt system och så ut igen liksom, i de interaktionerna. Så där någonstans, så där, det kommer ju kräva väldigt mycket. Därför att vi måste ha system som klarar av intern kommunikation och interaktion inom en myndighet eller en kommun. Vi måste ha system som klarar kommunikation och interaktion med likasinnade. Alltså att man klarar med andra statliga myndigheter eller upp mot regeringskansliet. Men vi måste också klara kommunikation och interaktion med, om man då är ett försäkringskassa, så måste man klara att jobba mot regionen och mot kommunerna på ett smart sätt. Och sen i tredje led måste vi också klara av då att jobba med medborgarna. Så det är ett väldigt, väldigt stort... Det är ett väldigt, väldigt stort liksom tänk som krävs till. Men det är någonstans där, om det ska bli hållbart att dra in kommuner och i slutändan då de här 1,1 miljoner medarbetarna och alla kommunmedborgare. Då blir det ju där någonstans man måste landa. Och det är klart att det kan ju inte vi i Redi klara av inom ramarna för vårat 2-åriga lilla projekt. Liksom. Så vi får väl hoppas att vi kan nå liksom 50 deltagare. Det är väl rimligt kanske. Till en början. Men om vi når 50 deltagare av 2100 potentiella, så är ju också frågan hur mycket effekt har vi då. Men det får man ju utvärdera. Det kanske ska ses som en pilot det här. Liksom. Men lite mer konkret efter min James Joyce-iga utsvävning utan interpunktioner här. Så här är ju då någon slags organisationsskiss. Som fyndigt. Jag lägger allt ordvitsande ansvar på dig, Tess. Så har vi då Remma-lag. Det är ju både för att vi har Jönköpingskopplingen. Remma-lag, det är hästskjutsar på Visingsödet. Och för att det är kopplingen till Remmen. Där är ju tanken att precis som man på ett Remma-lag sitter med ryggarna mot varandra på 2 bänkar och lutar sig mot varandra. Så har vi på ena sidan REM-myndigheterna, länsstyrelser, högre lärosäten i de områdena där vi har regionala energikontor, regioner och kommuner. Och där är vi ju på något sätt stöd åt varandra i den processen.
Vi har ju en kusk som sitter här, Energikontoren Sverige. Och vi har ju en stödkusk som är REM i gruppen och allt arbete som har gjorts där. Och sen har vi våra trogna pollar Agenda 2030 som drar oss framåt. Jag tänker att det här är en ganska bra föreställning för att liksom få se lite hur vi, ja, vad vi vill komma åt. Men de här REM-lagen behöver ju liksom bildas. Och tanken är ju att vi utgår ju från energikontoren i våran liksom organisering. Och det innebär ju att vi täcker ju ganska precis regionerna, kan man säga. Det är någonstans där vi är. Så att målet är ju att i de områden där vi får mycket deltagare, till exempel nu uppe där runt där jag sitter, så är det många kommuner som redan har visat intresse. Runt Värmland så är det många kommuner som har börjat visa intresse. Jag har inte svårt att se att Småland kommer bli en sån hotspot också, för att det bubblar lite. Alltså, just nu är det lite områden där det är lite glesare, där kommunerna redan har börjat tänka kring det här med hur kan man minska resandet och sådär. Och då behöver vi ju i dem bilda de här grupperna där vi får med REM-myndigheterna. Det kan ju vara regionala kontor. Det kan ju vara representanter som sitter där. Där vi får med lärosäten till exempel. Där vi får med länsstyrelsen. Så att vi kan bilda de här grupperna tillsammans. Sen har vi också håller vi på att bilda en referensgrupp med Energimyndigheten och Trafikverket, ARM, Digi, den nya digitaliseringsmyndigheten, SKL och så Energikontoren Sverige och förhoppningsvis någon eller ett par referenskommuner på verksamheten. Men jag vill bara få ge en liten bild av hur vi tänker organisationen. Jag tänker att jag håller det ungefär så kort, men jag kan öppna för lite frågor. Som sagt, det är lite osammanhängande och improviserat, men kör. Ja, det var en övergripande fundering. Finns det någon sorts EU-pengar att söka för projekt? Regionalt, kommunalt, lärosäte, myndighet, om man nu känner att man skulle få en extra skjuts om man hade en extra fått med. Mitt detaljerade och exakta svar är min magkänsla är definitivt. Alltså så. Jag kan inte garantera, men med tanke på hur mycket medel det finns avsatt på EU-nivå för den här typen av insatser, och framförallt om man kan klä det i liksom energieffektiviseringsspråk, då är det definitivt möjligt. Och vi tittar ju på Europeiska socialfonden till exempel, har ju haft en hel del utlysningar där man har istället gått runt och tagit folkhälsoaspekten av det. Och då har man kunnat få loss pengar, till exempel uppe i Västerbotten fick man loss en 15 miljoner för liksom ett projekt som löpte över 2 år och så det går att klä lite, men det handlar ju liksom, det är väldigt svårt att söka pengar för liksom digitala resfria möten för en cool digitalisering, men däremot om man kan klä det i liksom klimatspråk, energieffektiviseringsspråk, folkhälsospråk, stress, psykisk ohälsa, någon av de här liksom så, då finns det definitivt medel att söka. Pontus? De här myndigheterna som deltar i REM-nätverket, kan de bidra till det jobb ni ska göra i VD? Ja, men det väldigt konkreta är ju att finnas tillgängliga, så att när vi börjar få kommuner, nu har vi ett tiotal som utan att vi direkt har gjort någon marknadsföring har börjat pocka på oss, och så fort vi drar ut ett mejl så kommer det en massa svar. Och när vi börjar få liksom lite regional eller tematisk klustring att kanske kunna finnas med i ett sånt här REM-lag och vara lite stöd i den processen. Och det är ju, kommer ju inte vara så krävande egentligen, utan det är bara att kunna bistå med lite erfarenhet och lite trygghet hur man själv har gjort och vilka processer man har gått igenom och kanske finnas med på något webbinarium eller sådär. Så det är på den nivån just nu. Men långsiktigt så handlar det ju om ett omställningsarbete, därför att det kommer förhoppningsvis bli högre krav från kommuner och regioner på en digital tillgänglighet. Liksom. Och då är det andra nivåer. Då pratar vi om federering och då pratar vi om alla de här sakerna på en helt ny nivå.
Stort tack, Johan, och Tess. Vi kommer att diskuteras mer.